Hej! Hej! Känner du någon som vill göra statskupp? Oj då, känner jag någon som vill göra statskupp? Du, har du frågat om... Får du själva fan och ge? Nej. Sluta hålla med våra syster! Stryk! Ja, får du stryk? Annars får du stryk! Vi smiss! Nej, jag bara frågar en sak. Ja, det spelar ingen roll, du får stryken då! Stryk! Men du, brorsan... Vad är det? Du kan låta han förklara sig. Ja, låt dig förklara dig nu då! Ja, säg något då! Vill ni ha en öl? Ja, men jättetid. Ja, det var... Ja. Ja, det. Ja, det är han som betalar. Nej, nej, men klart han ska betala. Det är annars blir stryk. Stryk får du. En snyting får du i alla fall.